Barn som har autism har ofta svårt att förstå socialt samspel och att tolka sociala koder. Det innebär att de inte uppfattar eller missförstår sociala skeenden. De kan också ha svårt att bete sig på ett socialt funktionellt sätt. För att underlätta för barnet kan vi då använda oss av en social berättelse. En social berättelse är en kort berättelse som ska ge ökad förståelse för en speciell situation eller ett begrepp. Berättelsen ska presentera information visuellt och ge svar på frågorna om vad som händer och varför det händer. Den ska också ge en ledtråd till hur man ska bete sig i den givna situationen på ett mer socialt fungerande sätt. Man använder en social berättelse för att hjälpa barnet att förändra beteenden, men också för att förklara sociala koder. Sociala berättelser är ett pedagogiskt redskap som man kan använda tillsammans med personer som har svårt att förstå sociala situationer eller har svårt att förstå den verbala kommunikationen. Den sociala berättelsen ska vara enkel att göra och kan bestå av en kort text eller enkla streckgubbar. Om man känner att det är lite svårt att få med sitt barn på att ritprata så kan det bli roligare om man gör det på en surfplatta, till exempel med en app för iPad som heter Ritprata 2. Den sociala berättelsen kan bestå av bara bilder, bilder och text eller bara text. Man kan använda en social berättelse för att förbereda nya situationer eller för att reda ut och beskriva en händelse. Man kan också använda en social berättelse för att visa hur andra tänker och känner eller för att förändra ett beteende. En social berättelse kan också vara användbar om man vill skapa strategier för ökad självständighet. Det här är ett exempel på hur man förbereder ett barn på en situation som han eller hon inte varit med om tidigare, nämligen ett dop. En social berättelse kan delas in så här. En deskriptiv del. En perspektiv del. Och en direktiv del. Den deskriptiva delen handlar om att man beskriver situationen. Man målar upp en bakgrund. Var, när, vilka personer är med och så vidare. Den perspektiva delen handlar om att beskriva vad som hände. Och vad andra människor tänkte och så vidare. Den direktiva delen handlar om att man beskriver vad barnet kan göra för att lyckas och få en positiv lösning på problemet. Läs eller berätta berättelsen för barnet under några dagar. Man kan spara berättelsen för att ta fram den och påminna barnet om det behövs. Det här exemplet beskriver en situation som uppstod när några barn spelade bandy på skolgården. Krysset visar att beteendet att slå någon i huvudet med en klubba inte är tillåtet. Man måste sedan ge barnet ett förslag på ett annat sätt att hantera situationen, till exempel att gå till en vuxen och be om hjälp. Här är ett exempel på en kort serie som skapades för att en pojke flera gånger om dagen vägde på sin stol, ramlade och slog i huvudet. Han fick ont i huvudet men kunde inte koppla ihop det med att han vägde på stolen. Man ritade vad som hände och pratade om det. Och sen slutade han att väga på stolen. Beteendet återkom visserligen, men då kunde man plocka fram serien och han kom då ihåg hur det hängde ihop. Det här är en berättelse som hjälpte ett barn att stå ut med en förändring. Varje vecka åkte man och badade på tisdagar, men en tisdag var badet stängt och man bestämde sig för att göra en utflykt istället. Den här berättelsen innebar att barnet kunde förbereda sig och slapp bli upprörd, vilket ofta hände vid plötsliga förändringar.
När man skriver en social berättelse ska man skriva om det beteendet som är önskvärt och inte om det som man inte vill att barnen ska göra. Man skriver till exempel inte "jag ska aldrig hoppa i soffan" utan istället "jag ska försöka att sitta i soffan". Det är viktigt att den sociala berättelsen innehåller en strategi för det önskvärda beteendet. Det är också viktigt att avsluta med en positiv kommentar. Denna berättelse skrevs för en pojke som blev väldigt orolig varje gång man hade brandövning i skolan eftersom den alltid kom som en överraskning. Han hade svårt för oförutsedda händelser, så därför var det en svår situation för honom. Genom att läsa det här blev han förberedd på att det kunde hända. Han fick information om exakt vad han skulle göra när brandlarmet gick. Han fick också en positiv kommentar på slutet att han kunde känna sig trygg. Efter att man hade gjort den här berättelsen så klarade han lättare av brandövningar. En fördel med sociala berättelser är att de är tydliga och neutrala. En social berättelse kan också sparas och plockas fram när det behövs. Vad är ett seriesamtal för någonting? Ett seriesamtal, det är ett samtal som man gör tillsammans med barnet. Man gör det i stunden, här och nu. Man använder papper och penna. Och till skillnad mot en social berättelse så är barnet med när man gör samtalet. Varför använder man ett seriesamtal? Ja, man kan använda det för att reda ut en händelse. Man kan använda det för att förbereda barnet på något som ska hända. Eller bara som ett neutralt samtal om vad som helst. Vilka är fördelarna med ett seriesamtal? Fördelarna med seriesamtalet är att man utgår ifrån pappret och pennan och ritandet. Det innebär att man får ett gemensamt fokus. Så både barnet och den vuxne som leder samtalet har en uppmärksamhet på det man pratar om. Sen fördelarna att man tydliggör väldigt konkret det man vill säga till barnet. Så att där man vill prata med barnet om ritar man samtidigt enkla streckgubbar. Man kan skriva pratbubblor, rita pratbubblor där man skriver i text. Och man kan använda olika typer av symboler. Så att det blir ett väldigt konkret sätt att samtala med barnet på. Det här är ett exempel från Birgitta Anderssons bok Sociala berättelser och seriesamtal. En pojke vill inte bli kallad för Mackan, därför slänger han grus. Med hjälp av det här seriesamtalet så kunde man reda ut varför han gjorde som han gjorde. Mackan, ska vi bygga? Aj, varför kastar du grus? Varför? Du kallade mig Mackan. Jag heter Marcus. Jag visste inte. Jag trodde du ville kallas för Mackan. Hur gör man när man ska ha ett seriesamtal? Då har man ett vanligt A4-ark som man kan dela in i några rutor, till exempel 6 rutor. Och så bestämmer en vuxne temat. Mm. Och Janne. Mm. Janne. Vi först uppepackade din ryggsäck, va? Då packade du ner, vad hade du med dig då? Det var ju apa-ryggsäck. Så packade du ner Kattis. Kattis. Och du packade ner en bok. En bok. Och så vad packade du med dig? Lite kläder. Kläder. Och trosor. Och trosor. Och en tröja. Ja. Och en tröja packar ner. Okej, då packar du allt ner. Packar du ner ryggsäcken? Och sen så kom farmor och Jannes
bil. Och så satt de där i. Nu. Alma och Jonna satt i bilen. Och så fick du och Harry sätta i baksätet också. Och du sitter där. Sitter du där? Harry. Och mig. Harry och dig. Mm. Vad gjorde mamma och pappa då? Var hemma. Vi var hemma. Vi stod så här och så. Så stod vi. Så vinkade vi. Och så sa vi. Hej då. Den vuxna leder samtalet och bestämmer temat. Så det behöver man vara överens om från början. Sen börjar den vuxna att rita. Och släpper in barnet. Ställer frågor till barnet. Bjuder in barnet. Så barnet får delta med sitt. Och då ritar man in det. Skriver in texten där barnet säger. Och så för man samtalet vidare. Här ser vi ett exempel hämtat från Gunnel Lundqvists bok När tålamodsburken rinner över. Det handlar om att åka till Liseberg. I samtalet får den vuxne Gunnel information om vad Konrad förväntar sig av utflykten så att man ska kunna anpassa den till hans förväntningar eller informera honom om att det kommer att vara på ett annat sätt än vad han har tänkt sig. Finns det några fler fördelar med seriesamtal? Ja, en annan fördel är att man anpassar tempot när man pratar med barnet. Man kan inte prata snabbt och rita samtidigt utan man pratar ganska långsamt för man behöver producera en bild. Det gör att barnet får möjlighet att hinna med och lyssna in vad det är som sägs på ett helt annat sätt. Vi kan kalla det för ett icke-stresssamtal. En annan fördel är att vi kan få in en tydlig turtagning. Jag säger något som vuxen och så ställer jag en fråga till barnet. Barnet kan svara och på så sätt delta och man byter tur i det samtalet. Turtagning är något som kan vara svårt när man har autism. Och gör man ett seriesamtal så underlättar det för turtagningen i samtalet.